start. In i första böj och in i andra böj och kommer det fel sig för Carl Granlund. Carl Granlund på insidan och tog upp i ledningen. Det är lite grann i alla fall. Men så är det i Granlund upp i ledningen i alla fall. Helt enkelt ganska lätt för honom där. Det är lite lugna och vara ganska Andreas Karlsson från Hermansholm i målet med Fyrdagsfjärna som kommer 19. Men liknande sur. Ja, nu blir han nog på utsidan. Nu ser vi kommer förbi där. Ja, då upp på tredje plats. Han håller i allt var olika överall och han lyckades stå långt sidan ut. Nej då, det gör han inte. Men han håller i där upp på tredje plats och så kommer kommer 19. Niklas Hög. Ja, lite samverkast där på Andreas Karlsson här på Fotoglund på en fjärde plats, men han löste galant. Vi har fått två åttar också, men det är också Rosén som har sett fotoföreningen som är med och fightat lite grann där nere på en femte plats. Han håller i. Ja, det är bra i alla fall måste man ju säga. Ja, det är Granlund fortfarande i ledningen före Hedman. Ja, han laddar på allt man orkar där helt bara, men det hjälper nog inte för det kommer väl bli så. Det blir 7 stycken poäng till Benny Granlund. Patrik Hedman får 5 stycken poäng. 4 stycken poäng går till Niklas Hög. Om man tar sig i mål där då, det gör han ju där. Och så har vi 6 Andreas Karlsson. Och 3 stycken poäng, 2 stycken poäng till start nummer 20.